Sjukvårdsminister Gabriel Wikström sjukskriver sig i 2 veckor på grund av utmattningssyndrom. Wikström tror att han sannolikt kommer att vara borta längre. Han har varit sjukskriven för utmattning tidigare i karriären och sjukskriver sig nu på rekommendation av sin läkare. Under sjukskrivningen så övertas hans ansvarsområde av socialförsäkringsminister Annika Strandhäll.